Hejsan, mitt namn är Hani Rafiq, kommer från Sverige, Uppsala, uppväxt och född i Sverige. Mina föräldrar däremot kommer från Irak och de kom 1989 till Sverige. Så talar svenska, arabiska, lite spanska, lite litauiska och såklart engelska. Vad betyder svenska för mig? Ja, saken är den att i Sverige så vet vi om att vi har ju så många olika kulturer, folk från alla olika delar av världen, vilket gör det till ett så varmt ställe, så blandat ställe. Du lär dig nya saker varje dag. Alla är öppna, alla känner varandra. Du har inte bara en typ av nationalitet, vilket jag tycker är fantastiskt. Det är sköna känslor som finns. Jag personligen är ju inte helt svensk, men jag känner mig så svensk som det bara går. Det sitter här inne, det sitter inte i blodet som åsikterna kan tyckas. Men Sverige för mig, alltså det är så underbart. Det är det bästa som finns. Att komma från ett land som bara betyder frihet och neutralitet och ha en så bra grund. Och du kan bli vad du vill, du kan göra vad du vill i det landet. Och det känns verkligen som en styrka inom mig. Och speciellt det här med att jag kommer från Uppsala, då, mitten av Sverige. Så min dialekt är väl lite åt det hållet. Men jag kommer från lite av en förort, Gottsunda. Och när jag då går hem, det är det roliga med vårt språk, svenska. Att du går hem, du träffar dina vänner, du umgås med dem och det är alltid något nytt ord som kommer upp som du förstår inte. Alltså det är så enkelt att göra om ord och ta in ord från andra språk som engelska, arabiska, vi har turkiska, vi har ryska. Alla möjliga språk kommer in i slang och det flyter bara på. Det är det som är så underbart med det svenska språket, man kan få in det så fint. Och att det är så mångkulturellt, så mångsidigt. Och ja, det är väl det som de svenska betyder för mig, att det är en så skön känsla att veta om att du är välkommen där oavsett vad. Tack så mycket.